Hej. Det är ju en lite knepig fråga det här. Och det är en knepig fråga därför att det är så många olika saker. Så för att det här ska liksom landa i rätt ände så behöver jag liksom börja här istället. Nu ska vi se. Där. Städer. Civilisationens vagga och förutsättning. Det är så att i stort sett alla uppfinningar som har gjorts genom historien, de görs i städer. Från kilskriften i Babylon till numera. Gör man liksom kartor över var uppfinningar och innovationer och processer och sånt där görs, då ligger de i städer. Och ju större städerna är, desto mer människor och mer kontakter de har, desto fler patent, desto fler innovationer, desto fler företag som startas. Hoppsan, den här rör sig av sig själv, det var inte meningen. Så. Bibeln till exempel, den startar på landet i lustgården och slutar i staden i Jerusalem. Och precis samma resa har vi gjort. Man startar liksom långt ute i Afrika och sen så har vi flyttat in i städerna. Och varför är det då? Jo, därför att det är bättre att leva i städer. Det tycker inte alla, men det tycker de flesta. Alla ekonomiska indikatorer, de pekar uppåt när man tittar på hur stora saker är och hur många människor som samlas tillsammans. Det här är två korta diagram. Det ena är produktivitet per person som funktion av hur stor arbetsmarknaden, den lokala arbetsmarknaden är. Det andra diagrammet det visar bidragsberoende, alltså förhållandet mellan lönesummor och bidrag som fallande funktion av hur stor tillgängligheten är. Så ju mer tillgänglighet man har, desto lyckligare blir man, desto friskare blir man, desto mer jämställd blir man, desto fler företag startar man och så vidare. Det låter väl bra, va? Men skulle det inte vara så här då att det här skulle liksom ta slut någon gång? Att det här liksom, vi vet ju nu ett IT, det har man ju talat om, det är ju det här nya. Då kan det inte behöva vara så nära med varandra längre. Jo, och då behöver man en kortkurs i urbanekonomi. Så här funkar det. Men varför flyttar den på sig av sig själv? Så. För ett tag sedan så pratade man om avståndets död. Så funkar alltså, man skulle liksom inte behöva flytta sig längre, utan man skulle kunna vara var som helst och ha kontakt med överallt allting. Men det är så att städernas fördelar och kreativa kraft skapas genom sloganen sharing, matching, learning. Sharing, det betyder att man kan dela på saker när man är nära varandra. Det kan vara universitet eller simhallar eller skolor eller dyra produktionsanläggningar. Matching, det betyder att folk får kontakt med varandra. Och särskilt liksom helt oförhappandes. Det är därför som det är så många som vill vara i Almedalen istället för att se på webbutsändningarna. Chansen att man liksom via på webbutsändningen bara snubblar över någon som har en affärsidé eller en idé eller så, den är mycket mindre kan jag säga. Learning, det är att man lär sig saker. Det kan man möjligen göra på distans, men man gör det bättre genom att ha liksom ansikte mot ansikte interaktion. Och när väl de här kontakterna finns, då funkar det utmärkt att kommunicera över långa avstånd, men de skapas inte där. Och därför så skapas uppfinningar och kreativitet i städerna. Sen kan de kommunicera över långa avstånd också. Haken är bara det, eller vad som i själva verket hänt, att de här bättre kommunikationerna har ökat betydelsen av sånt här som kreativitet, kompetens och effektivitet, därför att konkurrensen är så mycket högre. Och hur ska man bli då kreativ och kompetent och effektiv? Jo, genom att ha mycket idéer. Och det skapas precis i städerna. Alltså flyttar mer och mer grejer så nära som möjligt. Och helst inte bara liksom i en stad i största samhället, utan mitt i stan. Helst så ska man liksom vara på Times Square eller på Wall Street. Liksom. Har man inte råd med det för att man inte är fullt så kreativ och kompetent, ja då kanske man går på Stureplan. Liksom. Och har man inte råd med det heller, då får man flytta liksom längre och längre ut. Det finns extremt starka samband med liksom mellan lönsamhet och hur tätt man ligger. Jaha, så vad gör vi då? Det blir trångt. Det är inte så konstigt, va? Liksom, jag sa just det att liksom, ju tätare man ligger, ju mer i mitten man är, desto bättre affärer gör man. Man blir friskare, lyckligare, mer jämställd, allt det här andra. Alltså vill alla vara, i alla fall väldigt många, vill vara så mycket i mitten som möjligt. Och då blir det trångt. Och det är nu som jag dyker upp, för det är nu som transportsektorn behöver liksom ta över. Den första delen, den sköts av urbanekonomer och samhällsplanerare. Och det är ju bra, det är bara att packa ihop folk så tätt som möjligt. Men blir det tätt så blir det trångt. Vad gör man då? Det finns ingen enda lösning. Nästan varenda gång som jag håller sådana här föredrag så är det alltid någon som... Men jag har tänkt ut så här, bilpooler. Det är inget fel på bilpooler, men cykelbanor eller trängselavgifter, det räcker väl liksom? Nej, inget räcker. Det finns fyra grejer som behöver finnas. Och just det med fyra nödvändiga principer, det var så att jag var i Kina för en tid sedan och då var jag på ett annat seminarium där det var liksom andra såna här kinesiska experter som höll föredrag. Och alla hade så här, de tre drakarnas principer och de fyra vindarnas visdom. Och då vill jag också ha fyra nödvändiga principer. Så det här är mina fyra. Det är inte rocket science där kan jag säga, utan alla skulle hålla med. Det är attraktiv kollektivtrafik. Det är det som på engelska heter walkability, alltså gångbarhet. Det är svårt att översätta på ett bra sätt i svenska. Kompakt planering
och begränsa biltrafiken. Gör man alla de här så förstärker de varandra och gör det lättare. Alltså kan man inte gå i staden, då är det väldigt svårt att ha bra kollektivtrafik till exempel, för man kan inte ta sig till busshållplatsen. Om man inte har kompakt planering, och det, jag ska återkomma till det, då blir det väldigt långa avstånd. Och långa avstånd är svårt att kollektivtrafik försörja, och det är ännu svårare att gå långa avstånd. Och med kompakt planering menas både i mikro- och makroskala. Alltså mikroskalan i kompakt planering, det är att man liksom inte ska lägga busshållplatsen 300 meter bort från tunnelbaneuppgången. Då har man inte planerat kompakt, då vill inte folk byta på det stället. Kompakt planering i makroskala, det är att man inte ska lägga liksom arbetsplatsområden och köpcentrum en halv mil utanför där folk bor. Det är dålig planering, det skapar transportarbete helt i onödan. Men till sist då, begränsa biltrafiken. Behöver vi det också? Ja, därför att biltrafik är nämligen, så länge det inte är trångt, jätteeffektivt. Det är i princip oändlig turtäthet, den går när man vill. Det går jättefort, dörr till dörr, och det är ganska billigt egentligen, i alla fall jämfört med det mesta. Och det går dessutom väldigt fort. Så vad händer då? Jo, gatorna blir jättefulla, och man kan liksom rent matematiskt bevisa att de blir ineffektivt fulla. De blir för fulla, liksom, så man behöver dra ner biltrafiken. Det låter väl lätt. Det är bara att göra alla de här fyra sakerna. Vad är det som är svårt då? Nu är det ännu mer ja, för att det här är liksom forskningen vad det här är. Men jag kan säga vad det är som är de svåra grejerna. Utmaningarna för vara de här fyra bubblorna är de här. Attraktiv kollektivtrafik. Jag minns faktiskt, det här var under min livstid för 15 år sedan. Ja, jag levt länge, men jag var även professionellt verksam för 15 år sedan. Att man behövde liksom motivera att kollektivtrafik skulle behövas. Det behövs inte längre. Jag skulle nästan säga att nu så är risken att man älskar ihjäl kollektivtrafiken. Nu är dagens utmaning hög nytta per krona. Hur får vi kollektivtrafikkostnaden att inte bara skena i höjden så att vi inte har råd att ge liksom mycket och bra och attraktiv kollektivtrafik nytta per person och per kron vi spenderar? Vi har en viss förkärlek för väldigt dyra lösningar. Och säger man då så här, det där lät lite dyrt. Vadå? Har inte du tagit klimatutmaningen på allvar? Jo, men det var inte riktigt det jag sa. Den diskussionen kan man ofta ha nu för tiden. Walkability då, vad är det som är svårt då? Jo, det är förorten och periferin. Alltså innerstäderna, de klarar sig ganska bra. Även de mindre innerstäderna klarar sig ganska bra. Men de perifera kommunerna, längre ut i förorterna, där har man byggt på ett sätt som gör att det är inte speciellt trevligt och kul att gå. Och det är svårt att göra om i efterhand. Och det finns också en inbyggd konflikt mellan en helt naturlig liksom längtan efter en tomt omkring sig och ett grönområde här och var, och att göra det riktigt kompakt och gångbart. Det är inte alldeles lätt att planera så, men vet man om den här konflikten, då går det ofta att hitta acceptabla lösningar, men man kan liksom inte bara vifta med händerna och säga äsch, det är lätt. Kompakt planering då, vad är det som gör att vi inte planerar så här jämnt som jag nu har antytt att vi borde? Jag skulle säga att det har egentligen med det kommunala planmonopolet att göra och de kommunala incitamenten. Om man är, och nu pratar jag inte om landsbygdskommuner, jag pratar om de perifera kommunerna runt omkring storstäderna, de som verkligen konkurrerar om folk och företag som ligger i centrum. Hur kan de konkurrera? Jo, de kan konkurrera genom att mer eller mindre subventionera mark. De kan liksom tillhandahålla mark omkring folk och företag till ett pris som egentligen inte riktigt avspeglar den här markens värde. Därför att det sättet är så man kan liksom locka till sig verksamhet och folk på. Och det ligger i deras intresse. Jag säger liksom ingenting om det. Men det leder till utfall som på systemnivå inte alltid är så lyckat. Begränsa biltrafiken då. Numera säger ingen i Sverige att det inte funkar. Det gläder mig som har varit med som sagt i alla fall 15-20 år. Alla vet att det funkar. Nu är problemen de här. Det första är acceptans. Det är inte lika stort problem som det var, men det är fortfarande så att det finns, liksom, det finns starka motkrafter. Det andra skulle säga något helt nytt. Hur mycket lagom begränsning? Jag befinner mig allt oftare i situationer där jag får säga, ja, jag förstår att ni vill minska biltrafiken, men ingen biltrafik i hela stan. Är inte det lite väl radikalt? Ja, men vadå? Ja, det finns ju ändå nytta med vägtransporter då och då. Sådär liksom. Och då har man på något vis gått väldigt långt åt andra hållet. Som sagt, man behöver liksom hitta en lagom balans mellan kostnader och nyttor. Det här då brukar det vara så här att när jag har sagt de här kompaktplaneringen och så där, då brukar det vara så här, ja men vill du, folk ska väl få bo på landet och göra röda stugor och det är väl jättetrevligt. Det får de gärna. Det är den här sortens miljöer som jag är ute efter. Det här är inte bra, helt enkelt. Det här är motorintensivt, det är otrevligt, det är inte, men sluta. Det är inte kontaktskapande. Jag är en sån här som pratar med datorer när jag har problem med dem. Låt bli. Och de brukar lyda efter ett tag. Jo,
Och så det är inte det att jag säger liksom att alla att man inte får bo liksom långt ute på landet. Det är den här sortens miljöer som varken är effektiva eller attraktiva. Så här däremot, det är ganska många som vill bo. Och det här, det är gångbart, lätt att kollektivtrafikförsörja. Biltrafiken är automatiskt begränsad och det är kompakt planerat. Och det här behöver man inte tvinga folk att bo i. Det, för en gångs skull så sammanfaller det här jag säger med hur folk vill ha det. Så det finns liksom bara de här, så att säga, de kommunalpolitiska incitamenten kvar. Som, jag undrar om inte jag faktiskt ska ta tid nu att stänga av animations här ändå. För nu har kommit av mig tillräckligt många gånger. Animeringar, bildspel, titta här, använd tidsinställningar. Nej tack. Så. Shift F5. Nej, pekplatta aktiverad. Tack för det. Det här var ett svenskt tangentbord. Då ska vi hitta den här andra. Nu får jag trycka på den igen. Avaktiverad pekplatta. Det var ju toppen. Då får vi... Det här var ju inte så bra. Jo, titta. Den nu kommer tillbaka. Där är den igen. Så, tack. Jag pratar med datorer som sagt. Jo. Inte nog med att det här faktiskt är populärt. Det är dessutom samhällsekonomiskt lönsamt. Det finns, just än så länge så finns det, så har det jag säger, nästan inga nedsidor. Det gäller bara att liksom hitta en politisk kontext som gör det här. Ja, men jag skulle ju prata om men när du nu säger att det här är så populärt och så, betyder det liksom att biltrafiken kommer försvinna av sig självt? Jag har hört talat om någon som heter peak car och som går ut på att folk kommer sluta åka bil alldeles av sig självt bara för att det inte är inne att åka bil längre. Ja, då är det så att det vi talar om, det är den här bilden. Vägtrafiken i Sverige, det har ökat de sista 30 år ungefär med en dryg procent om året. Det är den här lutningen som är här. Men 2008, det är här ungefär, då låg det still sen dess. Så vi pratar om de sista 4, 5, 6 åren ungefär, när vägtrafiken har legat i princip still. Trots att befolkningen har ökat lite grann och trots att BNP inte har i alla fall minskat jättemycket. Så vad beror det här på då? Det här måste väl vara att liksom alla ungdomar numera tycker att det är så hippt med iPhone så att man köper iPhone istället för bil. Nej. Det var så här. Ungdomarna körde liksom mycket bil i förhållande till inkomst, familjebildning och förvärvsgrad fram till ungefär 90, 95, 97. Då slutade särskilt de unga männen att ta körkort så att säga oförklarligt tidigt. Men sen dess har inte så mycket hänt. Vad har hänt då? Jo, det här är det ena. Det här är BNP-hacket. BNP steg väldigt kraftigt här, sen sjönk det i samband med finanskrisen och nu är vi tillbaka på ungefär samma sak. Här står det hysteresis. Då är det så här att när man har haft ett hack i en BNP, då har man liksom köpt på sig lite för mycket bilar och åkt lite för mycket bil ett tag. Och sen när BNP går ner och sen går den upp igen, då ligger man kvar ett tag tills det är liksom dags att börja växa igen. Samma sak såg man vid oljekrisen och vid kostnadskrisen slut på 70-talet och så vidare. Men vad som framförallt har hänt är det här, ökat bensinpris. Tittar man härifrån, ungefär 2000, bort dit, då har BNP-priset ökat med nästan 50% i reala termer. I reala termer på 12-13 år eller sådär. Om BNP-priset, om bensinpriset ökar med sådär en 40-50% på 10 år, då vore det extremt konstigt om inte biltrafiken minskade. Allt vi vet om om bilkörning är att det är kostnadseffektivt. Och då har jag ett par kollegor som heter Anne Bastian och Maria Börjesson som satte sig helt enkelt och skattade den enklaste modell man får lära sig i kurs 1A i transportekonomin. Nämligen en modell som förklarar bilkörning med bensinpriselasticitet och BNP per capita. Det heldragna strecket här, det är den faktiska utvecklingen. Det sträckade strecket är vad den här modellen ger. Det finns inga attitydförskjutningar eller livsstilsförändringar eller iPhone-inköp eller något annat sånt här. Det finns bara bensinpris och BNP. Det kanske finns några attityder också här inne. Men vet ni hur attityder funkar? De är, som Marx brukade säga, den ideologiska överbyggnaden på de ekonomiska realiteterna. När det blir dyrt att köra bil, då säger man inte så här: oj, jag känner mig så fattig, jag slutar köra bil. Man säger så här: det känns som att köra bil är inte så viktigt för mig. Så funkar det. Man säger inte så här liksom: oj, det verkar ekonomiskt lönsamt att bo in i stan. Man säger så här: bo i stan, det känns ganska hippt. Så funkar attityder. Så att när bensinpriset går upp, då slutar man köra bil. Men man säger inte: jag har slutat köra bil för att det är så dyrt. Utan man integrerar det här i sin självbild och säger: jag gör det som jag väljer att göra. Och det här är så välkänt psykologiskt fenomen. Så att liksom, när man pratar om så här med psykologer, så här, ja, men det här var vitsen liksom sedan på 1900-talet. Ja, men transportekonomerna glömde bort det lite tag. Ursäkta. Men vi har kommit på det nu igen att det är så det funkar.
nu ska vi se. Lärdomar. Ja, vad lär man sig av det här då? Jo, det finns några intressanta saker ändå. Bränslepriset påverkar bilkörandet. Det är inte något nytt, men det får man liksom repetera då och då. Det har något större effekt om man har bra alternativ till bil, nämligen storstäder. Jag glömde visa det här på den förra bilden. Nu ska vi se. Där. Den blåa kurvan här, det är nämligen landsbygd kan man säga. Eller ja, utanför storstäder. Den röda kurvan här, den är i storstäder. Och då är det så att i landsbygden så påverkar bensinpriset lite mindre. Så att fast priset går upp så ja, det sjunker visst, men det sjunker inte lika mycket som det sjunker i storstäder. Och vad säger det? Jo, att om man har bra alternativ så reagerar man starkare om man får ett styr om någonting händer med bensinpriset. Det här var det jag sa. Inom parentes för prognosnördar, alltså prognosmetoderna verkar med andra ord funka. Utfallet 1999-2012 var 1,1% per år. Prognosen som Trafikverket har just nu är 1,2% per år. Så när rapport hade ett inslag som var liksom prognosmetoderna i Trafikverkets plan är helt uppåt väggarna, då undrar man ju vad de tänkte. Liksom. Jag berättade det här för dem innan inslaget sändes, men det kom inte med inslaget. Ja, det säger ju en del också. I alla fall, vad lär vi oss då? Jo, det första är styrmedel påverkar, och det är ju bra. Det betyder att vill vi göra någonting åt klimatutsläppen så har vi de vanliga verktygslådorna. Höj bensinpriset till exempel, ge bättre alternativ, så kommer grejer att hända. Det verkar inte finnas något ytterligare attitydförskjutning utöver de här hårda ekonomiska faktorerna. Det är ju synd. Det vore ju jättetrevligt om man kunde säga liksom att ja, men ungdomar nu för tiden de cyklar och kör iPhone istället. Vad heter det? Kör iPhone heter det inte. Pratar i iPhone istället. Men det verkar de inte göra. De är slavar under de ekonomiska realiteterna de också. Så låt oss skapa samhällen där man kan anpassa sig. Och det har just sagt någonting om hur man gör med de fyra principerna. Transporterna och klimatet. Så nu äntligen kommer fram till det här som var liksom rubriken egentligen. Då är det bara att det här är en lite annan föreläsning. Hur man löser transporternas klimat, eller så här, hur man löser klimatproblemet globalt sett. Det är en annan föreläsning än hur man skapar ett effektivt transportsystem. Men det överlappar lite grann. Och varför är det här en annan föreläsning då? Jo, på grund av detta. Klimatutsläppen globalt sett, det styrs framförallt av internationella förhandlingar och internationella mekanismer. Och en extremt kort version av det här då. Det första är att transporterna står för 13% av de globala klimatutsläppen. Och det betyder att transporterna är inte i fokus i de globala klimatförhandlingarna. Det ingår där liksom, men det är inte där de stora slagen står. Det kan man ibland få intrycket i svensk debatt. Men det spelar roll, men det är inte otroligt stort. Enskilda åtgärder i Sverige har en försumbar effekt, och det beror inte främst på att vi är små, utan det beror på tre också lite deprimerande mekanismer. Det första det är EUs utsläppshandel, och den går i extrem kortfattighet så att EU sätter ett tak, och sen så säger man så att det här ska vi uppnå, och så sätter vi priser och kvoter och sånt där inom det här taket så att vi precis når det här taket. Om då ett land är extra duktigt och sänker sina utsläpp mer, då pyser det ut någon annanstans automatiskt liksom, via prismekanismer. Så skulle man önska att det inte var, utan man skulle önska att liksom, var ett land extra duktigt så skulle man liksom kunna få cancellera sina utsläppsrätter. Men tyvärr är det inte så. Än i alla fall. Jag hoppas det blir så. De andra två heter spatial leakage, och det är i princip så här, om vi konsumerar mindre, släpper ut mer, då sjunker priset på olja, då kommer någon annan någonstans se ett lägre pris på oljan och konsumera mer. Återigen utan att vara ond, liksom, bara för att priset funkar. Det andra heter intertemporal leakage, det är i princip att om vi konsumerar mindre nu så kommer våra barn se ett lägre pris på olja och därför konsumera upp det som vi sparade. Så att det inte nog med att det liksom läcker mellan oss och Venezuela, det väcker mellan oss och Klaras barnbarn, liksom. Klara är en av döttrarna. Och jag önskar att det inte var så här, men det är så. Och då finns det sätt att komma runt det här, men nu förstår ni varför det här är en helt annan föreläsning. För att vi kan bygga jättemycket cykelbanor, men de här grejerna kommer vi inte runt ändå. Det är de här vi måste lösa för att lösa klimatproblem, inte cykelbanorna. Så vad har det med transporter att göra? Jo, vi kan planera transportsystemet så att det klarar en framtid med mycket dyrare fossila bränslen. För det är dit vi behöver komma. Alltså den här internationella förhandlingen, den behöver komma fram till ett dyrt pris på koldioxid i princip. Och när det kommer, då vill man inte stå där liksom ett extremt bilburet samhälle. Utan då vill vi ha ett samhälle där det liksom inte är så jobbigt. Det ska inte göra så ont att anpassa sig till det här. Och det här, nu kommer liksom det bästa. Det sammanfaller. Återigen, det sammanfaller med de här fyra principerna som är effektiva och som folk gillar. Så det finns liksom ingen nedsida med att göra det här ur klimatpåverkan. Det är bara det att i sig som klimatåtgärder så är de inte så där jätteeffektiva. Det här med alltså, trängselavgifter och vad det nu är för någonting. Och
det gör ju ingenting. Alltså, det är inte ondskefullt att säga att vi bör bygga cykelbanor för klimatets skull. Det är klart man kan göra det. Men om någon då kommer och liksom synar ens kort och säger så här, men kolla här, jag har minst läst på om EUs handelsrättssystem. Dina cykelbanor kan inte påverka klimatet så mycket som du säger. Då står man där med sin tvättade hals för att man har använt ett argument som inte var så väldigt kraftfullt. Va? Men som sagt, det är bra av helt andra skäl. Teknikutveckling. Och då är det så att nu lämnar vi lite grann samhällsplaneringen. Och jag ska ändå säga någonting om detta. Ni kommer ihåg det med intertemporal leakage. Liksom, att det som vi sparar in, det släpps ut av våra barn. Vad kan hindra det? Jo, det är framförallt att våra barn får tillgång till en teknik som är billigare och effektivare än olja. Om det är billigare och effektivare än vad det kostar att ta upp oljan ur marken, då stannar oljan i marken. Men om det finns olja som är lönsam att ta upp ur marken, då kommer oljeproducenterna sälja den. Kanske till ett lägre pris, men de kommer sälja den i alla fall. Därför måste man försöka satsa på någon sorts teknikutveckling. El- och hybriddrift hoppas vi är på gång. Och teknikförsök och sånt där är jätteviktigt och jättebra. Och där kan man liksom ta sitt ansvar både av eget intresse för industripolitik liksom, och av liksom allmän världsförbättrargiver. Det finns en jättepotential för snålare fordon redan med befintlig teknik. Alltså, om man tittar på de snålaste bilarna idag så ligger de kanske på 100 gram per kilometer, 90 gram per kilometer kanske. Snittbilen som säljs nu ligger på, kom nya siffror nyss, 132 tror jag, va? Gram per kilometer. Så det är ju liksom 30-40% rundas längre ungefär. Och snittbilen i Sverige ligger ytterligare än 50-60 gram per kilometer över detta. Så bara genom att använda i princip likvärdiga bilar fast mycket snålare så kan man nästan halvera koldioxidutsläppen från personbilsparken. Så det är inte liksom rocket science-teknik här, det är bara att använda det snålaste vi har som redan finns. Och hur gör man det då? Jo, styrmedel för fordonsinköp. Därför att det här kommer inte av sig självt. Man kan göra flera saker. Det ena är liksom, högre bensinpris. Men en annan sak är att differentiera fordonsskatten på försäljningssidan. Och varför det då? Jo, därför att konsumenterna verkar underskatta hur mycket pengar de spar in själva på att köpa snålare bilar. De tar liksom inte riktigt fullt ut hänsyn till att det är deras eget intresse att köpa en snålbil. För de fattar inte hur mycket pengar de kommer spara. De förstår ungefär att jag kommer spara pengar i 2 år. Men sen har de liksom inte längre horisonten så. Möjligen 5 år. Men inte hela livslängden på bilen. Alltså bör vi hjälpa dem lite grann. Ungefär som tobaksskatt liksom. Du förstår inte att du dör av rökning så vi lägger en skatt på det här. Du förstår inte att det är dyrt att köra en sån här bränsleslukande bil så vi lägger en skatt på den. Och dessutom så hjälper det till att lösa ett annat problem, nämligen att effektivare motorer leder inte automatiskt till snålare bilar. Det här är en tjej som heter Frances Spray ur hennes avhandling som är från Chalmers. Hon kollade på effektiviseringar av motorer mellan 75 och 2002 och kollade vad som egentligen hade slagit igenom i snålare bilar egentligen. Och det hade då, effektiviseringen hade bidragit till att man skulle kunna kört nästan hälften så bränslesukande bilar. Ja, 45% mindre ungefär. Men en del av det hade ätits upp av att bilarna blev större, alltså bara rymligare liksom. En del hade ätits upp av att de numera accelererade mycket snabbare. Och en del hade ätits upp av att de vägde mer per volym. Liksom. Det var inte bara att de var större, utan de var också tyngre per kubikdecimeter så att säga. Och kvar av den här potentialen var ungefär en tredjedel. Så att det här är den faktiska liksom, liter per kilometer effektivisering vi har sett. Och resten har konsumenterna är ju tagit ut i form av andra saker som ju säkert är bra på sitt sätt. Och varför är det så då? Jo, därför att det inte lönar sig tillräckligt att ha snåla bilar. Så att om det här lönar sig mera, då hade vi inte sett det här. Hade vi haft identiska bilar som var liksom lika stora och lika tunga och accelererade lika snabbt som vi hade 75, det är ändå liksom, det var inte misär. Jag var bara 6 år, men jag tror inte det var misär när vi åkte i våran bil i alla fall. Då hade vi kunnat ha hälften så snabbt, inte riktigt hälften, okej, men vad blir det? En tredjedel ungefär, snålare bilar än vad vi har idag. Nu ska vi bara ha liksom läxförhöret här. Vad har jag kommit fram till? Eller vad har jag sagt med det? Jo, städerna kommer att bli attraktivare. Vi behöver låta dem växa. Låter vi dem inte växa så kommer istället sträva efter tillgänglighet leda till ökat pendling och längre pendlingssträckor. Längre pendlingssträckor leder till trängsel, utsläpp, kostnader, tidsförluster och förlorad livskvalitet. Och för den delen sämre hälsa och sämre jämställdhet också. Så låt städerna växa. Liksom. Det är en jättebra sak. Gärna i mitten. Satsa på närhet, yteffektivitet i transporterna och attraktiva miljöer. Det är inte något konstigt egentligen, men det behöver man göra.
Högre bränslepriser förklarar hela peak car-fenomenet, åtminstone i Sverige. Förmodligen i andra länder, i alla fall de flesta andra länder också. Men det är en för lång historia för att dra hela. Transportåtgärder löser i sig, tyvärr, inte klimatproblemet. Men vi kan planera så att dyrare fossila bränslen i framtiden inte gör så ont som de skulle göra annars. Och teknikutveckling, det är egentligen det viktigaste i transportsektorn för att kunna minska klimatpåverkan på sikt på grund av de här läckageeffekterna som jag sa förut. Men bränsleeffektivitet, det kommer inte av sig självt. Även om vi gör bättre och bättre motorer så behövs det styrmedel för att få konsumenterna att efterfråga dem. Nu är jag klar. Tack! Precis så bra som jag hade befarat, höll jag på att säga. Du, jag måste ställa ett par uppföljningsfrågor. När vi pratar om transportsystemet så pratar vi om det som en helhet ibland, och ibland så separerar vi bilar från just varutransporter. Vilken av de här två sakerna spelar störst roll ur klimatsynpunkt? Ja, alltså personbilarna står ju i runda slängar, och det här borde komma i huvudet, men 80% ungefär, va, av transportsektorns klimatutsläpp. Så det är ju, men däremot så... Det som ökar är framförallt yrkestrafiken, men från en hyggligt låg andel så ökar det snabbare. Och då är det så att personbilstrafiken är lättare att komma åt. Alltså det är väldigt svårt och dyrt fortfarande att få stor påverkan på klimatutsläppen från gods- och distributionstrafik. Därför att alternativen är så dyra, är det omständliga eller på annat sätt dyra. Liksom. Så att på det viset så... är det förmodligen kostnadseffektivt att i första hand sikta in sig på att göra någonting åt personbilarnas utsläpp. Så att när vi pratar om att göra omfattande investeringar i järnvägsinfrastruktur så är det i första hand för att minska personbilstransporterna? Nej, det borde vara för att i första hand öka tillgängligheten. Klimatpåverkan av höghastighetståg, den är ju i stort sett försumbar och äts upp av investeringen. Mm. Så den, ja men okej, då dödar du liksom ett argument i debatten. Jag trodde att det här redan hade dött oss. Jag vet inte det. Men du, det var inte min, jag liksom slänger ut brandfacklor. Men. Här sitter Johnny Kellner, bygg- och bostadsbranschens främsta expert, påstår jag då. Han har precis medverkat, han jobbar just nu i en utredning som pågår och som sponsras av SBUF, eller drivs i SBUFs regi och sponsras av oss som har till, som ju visar att i bostads- och byggbranschen så har vi lika stor klimatpåverkan uppströms, det vill säga i produktionsfasen, som vi har i driftsfasen, om så husen står i 100 år. Uppströms, nedströms, hur förhåller det sig på det här området? Ja, nu vill ju du att vi ska köpa en massa nya dyra bilar som i sin tur innebär materialuttag och klimatpåverkan. Har du räknat på det? För du verkar räkna på allt. Ja, fast att somliga av de här sakerna har jag inte räknat på själv. Jag hoppas jag kommer ihåg att nämna några andra forskare som har gjort det här som jag ändå tog mig frihet att citera. Det spelar inte så stor. Ja, nej, men, ja, i princip. Alltså... I princip, alltså, det vore dumt om vi liksom kraftigt ökade omsättningstakten i bilparken. För att det har du rätt i att liksom om det var så att nu slänger vi alla de gamla bilarna och köper nya. Det törs jag inte säga, men jag tror att det kan jag tänka mig att det skulle vara en bra idé. Men en personbil lever kanske i snittlängden är 17 år tror jag, eller mer än 18. Och det betyder att det tar inte jättelång tid med de här klimatmålsperspektiven att få en bilpark att omsätta sig. Mm. Sätter man in ett styrmedel nu så efter 10 år så har ungefär halva bilparken hunnit påverkas av det här styrmedlet. Och det är också den halva av bilparken som körs absolut mest. Den bakre halvan liksom, den körs inte så mycket. Den genererar väldigt mycket miljöpåverkande, alltså lokal miljöpåverkande utsläpp, men inte så mycket klimatutsläpp egentligen. Mm. Så det går ganska snabbt ändå. Okej, så vi kan vänta ut så att säga? Ja, alltså börjar man nu eller i de närmaste åren, har man det hyggligt väl förspänt. Man behöver liksom inte börja slänga bort bilar i stor omfattning. Vad kör du för bil själv? En Citroën C8. Som drar? Jättemycket. Ja, 1 liter milen tror jag. Ja, det är förfärligt. Skämmigt. Ja, precis. Jag har 4 barn. och det är intressant för att när vi köpte den här nämligen så tittade vi på bränsleförbrukningar. Och det här var den enda på den tiden, det här var 2005-2004 tror jag, som hade alla stjärnorna i Euro NCAP och dessutom att det rymdes 7 personer. Mm. Men sen dess har det kommit en väldig massa nya bilar på liksom av konsumentefterfrågan. Folk som också har alldeles för många barn, får säga, men som väldigt gärna vill ha någonting som drar mindre. Men att du har fattat ett rationellt beslut, det fattar vi alla. Jag räknade ganska mycket på det. Om vi tar det här med nationellt och internationellt, och vad man ska sätta in stöten. Hur ser du på det här? För jag menar,
varenda kines vill ha bil och håller på att skaffa sig det ja. vad får det för påverkan det vi gör här i det lilla? Ja, det är en jättebra fråga. Jag har några hypoteser, men och det här är verkligen en sak som man kan ha olika uppfattningar om. Men jag kan säga mitt intryck i alla fall. Det första är att ganska många saker som vi gör och testar här i Sverige och västvärlden, det tar kineserna efter om de gillar det här. Alltså, mitt specialområde råkar vara trängselavgifter. Och det är hur hett som helst. Alltså, vi har delegationer från Kina, jag tänker en gång i månaden i Sverige, för att lära sig om trängselavgifter och hur man gör, hur man kan miljödifferentiera dem och sånt där. Mm. Visst såg Annika Billström här? Ja, hon står där borta. Hon är väldigt glad i det, kan jag meddela. Hon kan ta sin del av äran av detta. Jo, så, och det är en jättebra story till exempel. Gör vi liknande saker på differentierad fordonsbilsförsäljning eller bra planering eller bra kollektivtrafik, så kommer de att ta efter. Mm. Så på det viset så kan vi faktiskt vara en förebild. Inte så mycket i att utsläppen minskar direkt, men för att vi uppfinner teknik i någon sorts vidgad mening, liksom även policyåtgärder som andra ärver. Och det är nästan kanske vårt viktigaste bidrag. Okej, då tar vi en sista sak med de här motsatsparen. Individuella åtaganden kontra systemåtgärder. Ibland så finns det en tendens i debatten att man personifierar den här typen av frågor. Mm. Min egen klimatbudget. Det var någon som sa till mig att nu har du rest upp din klimatbudget i år, för jag har gjort en flygresa till Göteborg. Mm. Vad spelar sånt roll när man ser dina liksom, beskrivningar här på systemnivå? Ja. Nej, alltså, jag är väldigt mycket för liksom, systemperspektivet snarare än en individuell avvägan. Alltså, av flera skäl. Dels därför att det är nästan omöjligt att veta precis min egen klimatpåverkan. Mm. Det går. Om man är entusiastisk så kan man liksom räkna ut det. Men det är svårt. Också för att man liksom inte vet vad som händer just uppströms i produktionsledet av allting som jag indirekt och direkt konsumerar. Och även också för att när man vet om då de här läckagemekanismerna, så kan man faktiskt fullt rationellt säga att liksom, om jag gör det här som minskar min egen konsumtion, så kommer det liksom läcka ut någon annanstans. Den här prylen kommer att säljas, eller den prispåverkan som där kommer att hända. Däremot så kan jag liksom rösta på en politiker till exempel som säger att liksom på systemnivå så ska vi göra någonting. Det påminner lite om vägträngsel på det viset att liksom, om jag avstår från att köra bil på en trång väg för att liksom bilköerna ska minska, då kommer en annan bilist och tar min plats. Mm. Och han vet inte om det och jag vet inte om det, men det hjälpte inte att jag gjorde det. Mm. Däremot så kan jag säga liksom att ja, men trängselavgifter accepterar jag. Och då intar jag liksom en sorts medborgaracceptansperspektiv snarare än ett konsumentacceptansperspektiv. För att nu, okay. Liksom, nu är vi på statsvetenskap. Det är jättekul det också. Jag tror vi sparar resten av frågorna till panelen. Tack så länge.